14:36, wat sê Ran? 14:36. Okay, de handelaar om centiliter handel om volume, so skriver jy her nou liter, so har vi deciliter, centiliter og milliliter, det skriver jeg da. Så, skal vi titta på A, 14:36, så har vi 30 centiliter, vi skulle omvandla den til liter, ser vi. Så, centiliter til liter, vi ska til venster, så vi dividerar det med 100. Centi betyder hundradel. Så vi dividerar det med 100. Så har vi 0,3. Så i rutan, den skulle stå är 0,3. B. 20 centiliter till deciliter. Så centiliter till deciliter, det är 20, dividerar med 10 bara, så får vi 2. 2 deciliter. C. Kan ta på andra sidan här. C. 500 milliliter till centiliter. Så milliliter till centiliter, det är bara 10. Dividerar med 10, därför till vänster, så har vi 50, som skulle stå i rutan. D, 700 milliliter till deciliter. Deciliter. Så har vi milliliter till deciliter, två steg, så har vi 100. Vi dividerar det med 100, så får vi 7, som skulle stå i rutan.